Ja, jättevälkomna då till Infall och till den här pressträffen som vi har en anledning att vi i ett undantagstillstånd för industrin som vi ju betecknade har träffat en tillfällig överenskommelse. Den överenskommelsen ska vi Rebecka Seikele, förbundets avtalssekreterare, berätta lite mer om. Jag tänkte innan dess att jag skulle informera lite om hur vi ser på den här situationen. Och det är att svensk ekonomi och arbetsmarknad befinner sig nog i den värsta kris som vi har upplevt. Man kan väl säga att ingen som idag är yrkesverksam har sett motsvarigheten till de senaste månadernas utveckling. Och det är naturligtvis de här vilda, oansvariga spekulationerna på finansmarknaden som har lett till att marknadsekonomin i praktiken har havererat. Bankernas utlåning fungerar inte. Företagen kan inte få äga kapital och det leder då till stillestånd inom både handel och produktion. Och man kan väl säga att de krafter som normalt avgör företagens konkurrenskraft och vilka som ska få leva och inte, de krafterna är satta ur spel nu. Den här krisen slår blint därför att starka och sunda företag som i grunden är starka och sunda, de riskerar att slås ut nu i det här läget. Och det här är företag som ska finansiera vår välfärd och som ska betala våra barns välfärd. Det är de som nu riskerar att gå under. Det är företag som det har tagit lång tid att bygga upp. Med investeringar i maskiner, kompetens, leverantörsnätverk, marknadsrelationer, exportkanaler. Allt detta har tagit lång tid att bygga upp och riskerar att gå förlorat. Vi inom industrin har under en längre tid förgäves skrikit oss hesa för att varna om vad som faktiskt håller på att hända. I fredags kom det här skriket i svart och vitt i form av statistik från SCB. BNP föll med hela 4,9% på årsbasis det fjärde kvartalet i fjol. Och det är ett historiskt stort fall i bruttonationalprodukten. Vår välfärd den bygger på att ekonomin växer. Det är det som är grunden för vår välfärd. Nu har vi en ekonomi som faktiskt krymper. Och den krymper faktiskt med 5%. Och då är det inte, som finansministern säger, att det här är något vanligt vinterväglag. Det här är en isgata ner för ett stup. Det är inget vanligt vinterväglag. Det är väglag, det är något helt annat. För ett år sedan då hade vi högtryck och högkonjunktur i industrin. Vi hade låga varseltal, vi hade låg arbetslöshet och sen kollapsade den här marknaden och vi gick från all time high till totalstopp på några veckor. Och det här var mycket snabbare, slog mycket hårdare än någonting annat som vi har sett, vi som har varit med några år. Och först var vi rädda, måtte det inte bli lika hårt som under 90-talskrisen. Men den krisen har faktiskt för länge sedan överlevt. Idag är 34 000 av IF Metalls medlemmar arbetslösa. Och vi har ytterligare 40 000 varslade. Det innebär att till sommaren så riskerar vi att befinna en situation där 25% av förbundets medlemmar är arbetslösa. Och de här SCB-siffrorna från i fredags visar tydligt hur viktig svensk industri är för vår välfärd och för landets ekonomi. När exporten minskar med över 10% fjärde kvartalet 2008 jämfört med året innan. Varuproduktionen minskar med 8%. Och när vi går igenom det här så hoppas vi att alla förstår hur extremt allvarligt den här situationen är. Det är ingen lågkonjunktur. Det är inget vinterväglag. Det här är den värsta kris som vi någonsin har sett. Andra länders regeringar, de genomför massiva åtgärder för att överbrygga det här som är den värsta krisen. I Tyskland och Frankrike så genomför man tillfälliga förstärkningar av det de kallar för permitteringsstödsystem. Och det gjorde de för flera månader sedan. Därför att de ville hitta ett sätt att överbrygga krisen och låta folk ha möjlighet att vara kvar på företaget istället för att slängas ut arbetslöshet. Den svenska regeringen har inte gjort till närmelsevis någonting i närheten av det. Utan de har lagt en vad de kallar för superbudget. Som bygger på en förväntad tillväxt på 1,4% i ett läge där vi har en minus tillväxt på nästan 5%.
Då kallar de sin budget för superbudget. Det duger inte. Att det här krisförloppet nu är så pass snabbt, det är väl det lilla ljuset vi kan se i tunneln. Därför att det fria fallet måste någon gång nå botten. Och vi hoppas väl naturligtvis att vi inte allt för länge kan gå in i någonting som vi kan beteckna som en lågkonjunktur. Märk väl orden här nu. Från en kris till en lågkonjunktur. Vi förväntar oss inte att gå tillbaka till en högkonjunktur genom en allt för snabb framtid. Vi förväntar oss bara att vi kan gå in i det som man normalt kan kalla för en lågkonjunktur som är hanterbar, för den här situationen är inte det. Jag skulle vilja visa en bild för att visa dramatiken. Ni ser det varsel inom tillverkningsindustrin månadsvis från januari 1990 till januari 2009. Där ser vi dramatiken i all sin tydlighet. 90-talskrisen. De staplar, vi har en stapel där, 92, som är något högre. Men det vi upplever nu, det är värre än 91, 92, 93. De varsel och de uppsägningar vi upplever nu är på en betydligt högre nivå. Det är den här bilden som förklarar mycket av det vi befinner oss i nu. Men det är klart att vi måste överleva den här perioden. Och nu är det, som jag sa, ett undantagstillstånd här. Det är så vi betraktar det. Och nu gäller att alla kavlar upp ärmarna och tar ansvar. Det är så att vi måste, liksom i andra länder, ha några verktyg som överbryggar denna kris. I en del länder har man permitteringslöneanordningar. Då har inte den här regeringen tyckt att vara någonting. Vi har försökt att föreslå utbildning på företagen. Då har inte den här regeringen heller tyckt att det var någonting att satsa på. Men i Sverige måste vi se till att vi inte långsiktigt slår ut våra svenska industriföretag. Därför att då har vi för lång tid framåt fördärvat vår möjlighet att upprätthålla välfärden. Vi hoppas med det vi nu ska presentera, som väl pekar ska gå in på innehållet, att svenska regeringen också vaknar till. Att passivt stå vid sidan och titta på när medborgarnas, löntagarnas liv slås i spillror och när landets framtida försörjning är hotad, det håller inte. Och det är inte värdigt en regering. IF Metalls medlemmar tar nu de värsta smällarna med den ökning av arbetslöshet och varsel som vi ser här. Och till det, om inte det vore nog, så har man dessutom infört ett extra orättvist avgiftssystem till A-kassan. Därför att nu är det så att en tredjedel av kostnaden för arbetslösheten, det ska betalas av förbundets medlemmar själv. Och det innebär att industriarbetare som finns i konkurrensutsatt sektor, som blir drabbade av detta först, de får dessutom nu riskera en högre avgift till A-kassan tack vare detta. Därför att regeringen har sagt, har man hög arbetslöshet på sitt område, så ska man också ha en hög arbetslöshetsavgift. Det är vad regeringen tycker är rättvist, och det tycker vi är djupt orättvist. Men vi är beredda nu att utifrån den här situationen ta vårt ansvar och göra vad vi kan. Och därför så vill jag bli väldigt pekat att redovisa hur den här undantagstillståndsöverenskommelsen ser ut. Varsågod, Helpeka. Ja.